Hej och välkommen till ett nytt avsnitt av Fråga Max med mig Max Persson och idag har vi ämnen Golfinformation Det finns hur mycket information om golf som helst just nu och jag får mycket frågor kring det kanske också för att jag arbetar mycket med det och det har jag tänkt svara på tre av dem idag. Vi hoppar om med en gång. När jag säger golfinformation så här, det är det just vad jag menar. Information om golf det finns så mycket genom sociala medier, genom böcker, naturligtvis genom utbildningar, golftränare, allt vad det är. Det finns så mycket information. TV-sändningar som vi inte heller glömma bort. Och jag får en hel del frågor om det som jag sagt jag ska svara på tre av dem idag. Vi börjar med fråga nummer ett. Fråga nummer ett lyder. Hej Max, med internet finns det massor av information att att tillgå. Hur ska jag gå tillväga för att använda det? Och det här kanske är den viktigaste frågan av allt. Vi vet att vi har jättemycket information där ute. Det finns ingen brist på information. Det finns inga hemligheter längre i golfvärlden utan all information finns på nätet på ett eller annat sätt. Eller i böcker eller liknande saker. Men hur ska du som spelare använda det? Det är en ganska bra och en ganska viktig fråga för jag menar, vi kan ju läsa på hur mycket som helst. Det kan bli väldigt kunniga teoretiskt men hur ska jag använda det till min golfsving? Och det första jag alltid kommer till, och det gäller även alla videos alla tips jag ger på sociala medier, det är att du måste verkligen se till att förstå konceptet och när det faktiskt blir användbart. Alltså, när är det här tipset bra? När är det inte bra? Passar det här mig? Passar det här det jag ska göra eller det jag behöver förbättra? Så det handlar ju väldigt mycket om, tycker jag, att använda den här informationen på ett korrekt sätt som man vet att men, det här är ett problem jag har. Och ibland kan det naturligtvis krävas att man har lite trial and error som jag säger, det vill säga att man provar, ser om det hjälper eller inte. Det, det är ju självklart det. Men samtidigt tycker jag också att det är viktigt att det inte bli för... Allt för galen i hur man testar och inte allt för eh, Inte försöka få med 14 övningar direkt i ett och samma arbetspass eller ett samma träningspass. Jag brukar försöka förspela. jag coachar så att vi behöver ha en eller två övningar framförallt som vi fokuserar på under en timmes träning ungefär. För att vi kan fokusera på dem som sagt. Prova, använda övningen, gå tillbaka till svinga vanligt, försöka se om feedbacken finns med i allt det här. Så att helt enkelt även om det är driver som är problemet, titta inte på alla driver-videos du kan hitta utan titta på ett par stycken Den du tycker bäst om, den kör du, den använder du nästa gång på ranchen och så går du vidare på det sättet. För det finns som sagt väldigt mycket information och vi vill inte ha en uh, overload i huvudet helt enkelt utan vi vill ha någonting som passar oss och som passar vårt problem. Så till exempel har du en slice, titta på slicevideos och försök att titta på vad du kan identifiera dig med eller titta på slice tips eller vad det nu må vara. Skaffa en förståelse men också se till att, vad ska vi kalla det, att du vet att det är någonting för dig. Och som sagt begränsa, ta inte allting samtidigt. Det finns jättemycket information och man kan lära sig extremt mycket om golfswingen men ta inte med dig allt du lär dig till varje träningspass utan ta det i små, små bitar och se vad som funkar. Det du tycker om det behåller du det du inte tycker om det slänger du bort och glömmer med en gång. Då kan vi använda informationen på ett bra sätt. Fråga nummer två. Hej Max! Vad är det bästa sättet att lära sig mer om golf idag? Det är en ganska intressant fråga för jag menar vi har allt ifrån böcker, vi har instruktionsvideos på nätet, vi har eh, instruktioner på till exempel TV-kanaler, nu när eh, golf, kallar vi, golf Channel och allt vad det är finns där ute. Det finns utbildningar som du som spelare naturligtvis kan gå hos en tränare, du som spelare kan också utbilda dig hos eh, människor med olika koncept. Det finns så väldigt, väldigt mycket. Och eh, vad är det mesta att jag tror det är väldigt personligt? alltså att det finns nog inget som är bäst för någon, utan det finns så många vägar att gå där ute. Och vi kommer tillbaka lite grann till att se till att du förstår vad det är när du gör. Det vill säga att det kanske är lättare att lära sig ur en bok där det är en, en mer, ett större koncept. Visst, det kanske tar flera timmar att ta in allt som du ska läsa, allt vad det är, med att titta på ett Youtube-klipp som är fem minuter. Men vill du lära dig väldigt mycket mer, väldigt mer ingående och så vidare om, eh, om det som finns där, då måste du också lägga lite mer tid på det. Och där skulle jag nog säga att det kommer in rent generellt, det spelar ingen roll om du är golfcoach eller om du är spelare som bara vill lära dig mer. Du måste låta det ta tid och förstå allting som är runt om också, alltså mer än att... Nu ska vi ta som exempel? Vi kan ta slicen som exempel. Om vi vet vad som skapar en slice om det är blad som är öppet i förhållande till spåret så kan vi också behöva lära oss hur det kommer sig och varför det har blivit dit. Då har vi lärt oss helt plötsligt betydligt mer än om jag bara skulle lära mig den här första lilla biten för det ger mig också en insikt i själva rörelsen, det ger mig en insikt i svingen och allt vad det är. Och det är också någonting jag tycker är lite av ett krav. Du kan säga att om du vill lära dig mer på, på, om golf eller vad det nu må vara, om det är en bok eller om det är en video du betalar för eller vad det nu må vara. Så se till att det, det sätter saker i kontext och det ger dig lite mer runt om, för då är det ofta lättare för oss att ta in och förstå, som sagt, om det gäller oss eller om det gäller dig som spelare eller vad det nu må vara. Det vill säga att bara för att det är en fem-minuters-video. Vi, jag försöker till exempel i mina videos hålla det väldigt kort och koncist för en viss övning och då blir det inte så mycket runt om. Det funkar jättebra om vi vill hitta en lösning för vårt problem eller förstå en liten bit av svingen. Men ska vi ha den stora hela då behöver vi ofta också det här runt om. Så, så försök att hitta saker som gör det möjligt för dig att kanske lära dig lite mer, en bättre generell idé. Det som också sker är om du får en bättre generell idé för svingen eller en bättre generell kunskap om din swing eller om den swingmodell eller vad det nu är som du följer eller vad det kan vara Så kan det också göra det lättare för att ta till annan information som du hittar överallt Det vill säga att jag kanske har ett större kunskap än vad du har om golfswing vilket gör att jag kan ta till mig information om golfsvingen i sociala medier, på Youtube Allt vad det är, på ett helt annat sätt än vad du gör Och Det är som allt annat, vi behöver ha all information och sådär innan vi kan ta ställning till egentligen vad som sker så att Bästa sättet, jag tror inte det finns något bästa sätt utan se bara till att du får helheten, om det är genom böcker, videofilmer eller utbildningar det spelar egentligen inte så stor roll utan bara försöka få helheten och för få en förståelse, det kommer att göra en väldigt stor skillnad tror jag. Fråga nummer tre och en fråga som jag har döpt den här videon efter, eller det här avsnittet av Fråga Max, men också någonting som jag får frågor om väldigt, väldigt ofta, vilket eh, jag tror vi behöver adressera det här. Vi säger så här. Frågan lyder. Hej Max! Så mycket information där ute. Behöver vi golftränare längre? Som golftränare är jag såklart en part i det här målet men jag ska ge min syn och min tanke kring det men också naturligtvis, jag är en av golftränarna som är väldigt aktiv på nätet som ger tips, allt vad det är, på att det tillgängligt för dig som följare. Är det jag gör tanken till exempel att det ska ersätta att du inte behöver ta en golflektion? Svar nej. Ett tips på nätet, ett tips i en bok, En tips vad den må vara, om det är din polare på driving arrangemang lördag eftermiddag eller vad det kan vara är inte att jämföra med att ta en 25 minuters, en 50 minuters lektion eller gå en hel helg och utbilda sig med en kunnig golftränare. Så enkelt är det bara. Det finns ingenting som slår att arbeta med en tränare live. En tränare som du helt enkelt kan verkligen förklara, du kan verkligen visa, du kan klämma och känna om du skulle vara så. Alltså, det finns ingenting som kommer kunna förändra det här. Det finns ingenting som kan ersätta en vanlig golflektion. Hur mycket information och hur mycket tips den finns där ute, snarare ju mer behöver vi golftränare. För det finns jättemycket information, men vi kommer tillbaka till det vi precis har pratat om. Att all information kommer inte gälla för dig, all information kommer inte kunna hjälpa dig. Och där är ju en tränares roll att kunna hjälpa dig på ett betydligt bättre, och mer utvecklande sätt. Som jag ser på det, jag gör det jag tror att många av andra tränare som gör samma sak som mig ser på sitt arbete. Det här är det här, vi försöker hjälpa golf för att bättre förstå små delar av golvsvinget för att skapa och underhålla det här intresset som finns men samtidigt ger det några idéer och tankar för att ta med sig till ett träningspass. Det ska skapa ett större golfintresse, det ska hjälpa till att förbättra golfarna, men det kommer aldrig kunna konkurrera ut en golflektion. Det kommer aldrig kunna ersätta en golflektion och det är inte heller därför jag gör det. Jag tror inte det är någon som gör det liknande jag gör som faktiskt gör det för att ersätta en golflektion för golfare, för det är helt enkelt omöjligt. Kan jag öka ett golfintresse hos mina följare, mina tittare, då har jag gjort mitt jobb. Då kommer vi bli mer intresserade av golf, för min här roligare att spela golf och vi kommer troligtvis så småningom in i att vi blir ännu bättre, vi jobbar ännu mer och då börja arbeta med sin golftränare eller golftränaren på klubben eller vad det nu må vara. Det finns liksom ingenting som kan ersätta en golftränare. Jag kan inte säga det nog många gånger. Så det korta svaret på frågan är helt enkelt att ja, det finns hur mycket information som helst ute Som jag ser det finns det inga hemligheter i golfsvingen. Det är inte så att en golftränare på din klubb eller någon annanstans har en hemlighet som inte du kan hitta på nätet. Du kan hitta allt tror jag, som vi som golftränare har studerat, eller åtminstone en stor del av det och hitta samma information, samma siffror eller vad det nu må vara. Men det betyder inte att det kan ersätta en golftränare för en golftränare har erfarenheten, de har kunskapen, vi har allt det här som vi behöver för att hjälpa en spelare. Titta på mig, jag har börjat arbeta med en golftränare själv för att lyfta mitt spel och då är jag själv en golftränare. Jag tycker det vittnar ganska bra om att det faktiskt finns någonting där vi inte kan ersätta, det är ingenting, inget skryt på något sätt utan bara, bara ser du den synvinkeln en stund att även om jag kan hjälpa golfare på alla nivåer att bli bättre att utveckla sitt golfspel så kan jag känner jag inte riktigt hjälpa mig själv på det sättet. En annan golftränare kan hjälpa mig och därför har jag tagit hjälp med min golf, vilket också kan hjälpa dig att inse att en golftränare är ett extremt bra sätt att arbeta för att förbättra sin golf, även om det finns mycket information där ute. Och ser det så här, har du mycket information, är du en av de här som läser, tittar mycket videos och allt det här, då har du en golftränare du kan bolla idéer med, du kan utveckla dina snack, du kan lära dig ännu mer om golfswingen, något som naturligtvis alltid är roligt. Så att golftränare snarare behövs mer nu än någonsin och Nej, informationen som finns där ute kommer inte ersätta golftränare. Tre frågor, tre svar om golfinformation och informationen om golfsvingar, närspel allt vad det må vara. Ett hett ämne på sina sätt, Men det finns alltid mer och mer information där ute på nätet om just våran älskade golf. Så det kan vara bra att ha lite svar på några frågor och höra mina funderingar kring det. Tycker du om det vi gör här på MSB med så rekommenderar jag verkligen att prenumerera på vår Youtube-kanal. Då missar du ingenting vi gör nu eller i framtiden. Där det är helt gratis och det kommer fortsätta vara helt gratis. Så länge för att tacka så mycket för att du tittade. lycka till med träningen och kör hårt.